I den här uppgiften 7.11 så ska vi försöka förklara varför det inte induceras någon spänning. I det första fallet när slingan är helt omsluten av magnetfältet och i det andra fallet när slingan omsluter magnetfältet. Och vi vet ju det att flödet, alltså det kan man tänka sig som vi sa i det på lektionen, regn genom en slinga. Och regnar det konstant och slingan är konstant area så är mängden regn densamma. Så det är första fallet och sen det andra fallet när slingan omsluter magnetfältet totalt. Så flödet, det är ju flödestätheten gånger arean och inducerad spänningen är förändringen i flödestätheten. Så när jag ändrar här så är det lika mycket grönt i slingan hela tiden så det blir ingen inducerad spänning. Skulle jag ta den utanför däremot, då minskar ju flödet och då blir det en inducerad spänning. I den stora slingan är det på samma sätt där. Om vi går över till den stora slingan. Så länge de sex finns där i så är det ingen inducerad spänning. Men minskar det, ja då, eller ökar på det här viset, då induceras det en spänning. Samma sak.